det tror jag med. Anders Lövsborna, de är samlade på torget och jag är på väg dit med några av de sista vinnarna jag har plockat upp. Hej och hjärtligt välkomna allihopa! Är ni taggade? Här har vi lilla Börje. Tjoho! Åsa, visst är det så? Ja, stämmer. 100 000 kronor! Du, Börje, har du bott i Anderslöv hela ditt liv? Nej. 30 år har jag bott. 30 år? Ja. Yeah. Men det var ett ganska bra tecken på att man trivs. Ja, det är det. 100 000 kronor! Varje dag dras det nya vinnare i lotteriet och du kan vara en vinnare i veckan om du bor i Bromma, Norrköping, Sjöbo eller i Bjuv. Stort grattis! Hej Gunilla! Ja, du vet ju att du gillar att julpynta. Är det så att du tycker om att få paket också? Jag älskar paket. Varsågod och dra. 100 000. 300 000! Alltså jag bara är så lycklig. Ja, nu får jag gå, för annars börjar jag gråta. Kristina. 400 000 kronor! Vad ska du göra med de här pengarna? Alltså jag skulle kanske åka till Kina och träna qigong. Nej, men nu kommer tomten här också. Det måste ju betyda att ni har varit extra snälla. Varsågod. Och varsågod. Ska vi ta och öppna dem och kolla vad det är här i? Ja, öppna ni. Ja, men titta fin. Oh! Lade du på locket igen? Varför det? Jag vet inte. Jag blir nervös. Men Gunilla, du har ju vunnit bilen! Splitter ny Volvo till ett värde av 322 800 spänn. Vad säger du? Den är fan, den är fin! Du har ju haft en otrolig tur, vunnit 300 000 och en bil. Men det är inte allt! Kom ut Gunilla! Jag kommer. Varsågod och ta tag och dra. Dotter sa till mig att jag måste tro på karma. Och därför vill jag... Alltså jag fattar inte det. Hit och kramas nu, familjen!